Avkastning och tillväxtpotential det är ju det vi lockas av som investerare och det, är det vi längtar efter. Men viktigt att komma ihåg är risken. Konceptet Margin of Safety, det summerar ihop risken och hur man ska hantera den med aktier ganska väl. Den är myntad av Benjamin Graham och hans visdom den är fortfarande minst lika aktuell. Nu tar vi och kikar närmare på Margin of Safety. Margin of safety Det är ett otroligt viktigt koncept att greppa som investerare, framför allt om du ska bli långsiktigt framgångsrik. Det här myntar sig i Benjamin Grahams bok Intelligent Investor. Eller, faktiskt så skrev han det redan i de tidigare upplagorna av Security Analysis. Vilket är liksom en tung referensbok för investerare. Och Sen så populariserade han det då i The Intelligent Investor. Och den här Boken har ju några år på nacken, men konceptet är fortfarande minst lika relevant idag. Och Många av de framgångsrikaste investerarna de säger att det här är ett av de absolut viktigaste koncepten att förstå och använda. Och grundidén det är liksom att köpa aktier billigare än det underliggande värdet. För då har vi en säkerhet. Om jag nu betalar 50 kronor för någonting som är värt 100 så har jag ju liksom en säkerhet. Jag har betalt ett lägre pris. Men det finns flera liksom, aspekter av det här. Det är dels då att vad är värdet? Det vet vi aldrig. riktigt. Det är inte liksom så där 100 klart att en aktie har 100 kronor i värde. Värde kan ju ofta vara ganska eh, ännu icke realiserat. Det är ju framtiden. Vi får se vad det leder till. Så En del av marginal safety är att inte ha glädjekalkyler. Alltså, I den bästa världen så kanske det här bolaget är värt 200 kronor. Men att du tillskriver det värde på 100 och ändå sen bara betalar 50 kronor gör ju att du har ganska mycket säkerhetsmarginal. skulle kunna visa sig vara värt mycket mer. Och även om du i din konservativa analys har träffat fel så kanske det bara var värt 70, men det är fortfarande mer än de 50 kronor du betalat. Så att ena grejen är liksom att inte ta ut för mycket tillväxtambitioner för framtiden utan våga räkna lite konservativt och hellre bli positivt överraskad. Så det ena sidan, att inte ha för höga framtidsambitioner. Andra är att inte liksom, ha för mycket risk. Undvika permanent kapitalförlust. Den här är otroligt viktig. Alltså att inte ha aktier som innehåller för mycket risk. Och Risk är ju även det ganska vagt, odefinierat men likväl någonting du som investerare behöver fundera kring. Vad är det värsta som skulle kunna hända för det här företaget och hur kommer aktiepriset att utvecklas då? Där i någonstans riktningen ligger ju risk och framförallt allt permanent kapitalförlust. Att en aktie går ner 5-10 procent, det är name of the game. Det är så börsen funkar. Men om din aktie nu halverar sig då plötsligt har du börjat råka ut för lite större förluster som kan vara ganska jobbiga att ta i ikapp. Om du dessutom säljer med 50 förlust, ja då är det där kapitalet permanent förlorat. Så det är en dualitet här, alltså se till att minimera nedsidan. inte ta ut för mycket på uppsidan, men ändå liksom se till framtiden och hur mycket uppsida finns det? Och gärna då att man kan bli positivt överraskad. Det är margin of safety. Sen då funderar man ju på vad är värdet? Hur ska jag liksom definiera det? Graham var ganska trevlig och tacksam att han gav oss en formel för det här. Den här kan vara ganska bra att ha med sig, men den har också problem. Så det här är Grahams formel för att räkna ut vad är värdet på en aktie? Då tar han vinst per aktie de senaste tolv månaderna gånger åtta och en halv plus två gånger tillväxten framöver. Om vi bryter ner det här, vinst per aktie, det vet vi vad det är. Den står i resultaträkningen. 8,5. Det här var när han skrev boken pe talet för bolag som inte har någon tillväxt. Det här kan ju mycket väl ha förändrat sig idag. Idag när vi dessutom har lägre ränteläge så blir tillgångsklasser högre prissatta, även om de inte har lika mycket tillväxt i sig. Så att man kanske kan skriva upp det där värdet. Man får själv fundera lite över det. men Det här var i alla fall ordinarie formulan. Och sen två gånger tillväxten. Med tanke då på att vi redan nu har en lägre ränteläge och mycket av tillväxt har tagits ut så kanske man då ska skriva ner den tvåan. Ta en och en halv eller kanske en gång i tillväxten. Jag ger bara tips och exempel här. Ingen formel kommer någonsin förklara det exakta värdet på en aktie. Men det här ger oss i alla fall någon form av ballpark. Eller det var det som var Grahams ambition i alla fall. Och sen tillväxten. Här kommer du få estimera. Vad är tillväxten de kommande 7-10 åren? För du ska ju äga den här aktien på lång sikt. Så vi gör en liten räkneövning. Vi börjar med H&M. klädesbolaget H&M. Och nu har jag kollat vinst per aktie i Q1. H&M har haft ett ganska jobbigt 2020. Där försäljningen nu har fallit. Vi får väl hoppas att det är temporärt. I och med att det har haft nedstängningar runt om. Någon annan kanske vill hävda något annat, men vi låter för enkelhetens skull att ta q 1 för att vara någorlunda normal. Då gjorde de en vinst per aktie på 8 kronor, 8,8, eh, rullande 12 månader. Och sen har jag kollat. Om man nu då räknar in 2 i tillväxt i den här formen, då blir värdet per aktie 110 kronor. H&Ms aktiepris just nu är 186 kronor. Varför valde jag just 2 Ja, kollar vi de senaste åren så är det ungefär där H&Ms tillväxt har legat. Den har till och med vissa år varit negativ vad gäller vinst per aktie. Men om vi istället skruvar upp tillväxtvärdet till 15 Det här är ju nu du som investerare får fundera på. Vad tror jag om H&M framöver? Skruvar vi upp det till 15 så spottar formeln ut i alla fall 339 kronor. Då plötsligt märker vi att vi betalar mindre än värdet. Du som investerare kan ju använda formen, inte för att den är korrekt eller precis, utan för att den ger oss i alla fall ett hum om vad är värde. Och så kan du ju testa och laborera lite med tillväxten. Vad får det för effekt på värdet? Vi kan ta ett annat bolag, Evolution Gaming, en populär aktie som växer kraftigt. Och här kollar jag nu Q3, den senaste kända siffran. Där var vinst per aktie 15 kronor. Och så kollar vi en tillväxt på 10 Vad händer då? Då är värdet per aktie 428 kronor. Aktien kostar idag nästan 800, 786 Växer Revolution med 10 Nej, snarare 50 Det här är vad de har växt med de senaste åren, till och med lite mer vissa år. Vad händer om jag spottar in 50 i formen? Ja, då får vi ut ett värde på 1600 och då märker vi att vi också här betalar mindre än värdet vi får. Än en gång, du som investerare behöver fundera på 50% i vinsttillväxt. Kommer det vara uthålligt under de kommande 7 till åren? Bedömer du det som ja, då har du ett stort värde här. Men man behöver ju också fundera på att höga tillväxttal är svåra att upprätthålla. Formen är inte på något sätt Korrekt och perfekt, men den ger oss ändå i alla fall ett hum om vad är värdet per aktie. Du hittar den givetvis i blogginlägget som tillhör det här klippet. Så kan du ju ta och studera den lite på egen hand med dina egna aktier och antaganden framåt. Men jag tänker att vi också ska kika på varför permanent kapitalförlust är så viktigt att undvika. För det här delade Graham ett exempel i boken. Och Det är det här exemplet. Vi har Två investerare, eller vi kan ta två aktier, en som ger 5% i årlig avkastning och en som ger 10%. Men första året faller den där aktien med 50%. Då märker vi att 10% är ju klart en bättre tillväxt, det vill man ju gärna ha. Men när du gör den där stora kapitalförlusten, även om du nu har en bättre tillväxt, så tar det dig 17 år att komma i ikapp. Den aktien som växte långsamt, men ganska så säkert och stabilt. Det här bör definitivt vara en tankeställare. Alltså, vi vill ju som investerare ha en hög tillväxt på våra aktier. Men om det kommer med bekostnad av att vi riskerar att permanent förlora kapitalet, då kanske det inte är värt den risken. Då kanske det är bättre att ha något som funkar lite långsamt och stabilt. Det här exemplet som Benjamin visade... Vi ska också se vad som händer om man skalar ut det här upp till 30 år. Det här exemplet visade han inte. Har man nu aktier som är kraftig tillväxtpotential i men det finns en risk för kapitalförlust då behöver man kompensera det med en betydligt längre tidshorisont för att det ska motivera den där kapitalförlusten. Fortsätter vi med 10% så märker vi att den här investeringen är ju bättre över en 30-årsperiod. Eller en 20, ja, 30 års period, än det första exemplet när vi bara räknade 17 år. Men vi märker att 30 år är en ganska lång tid dessutom. Så det finns ändå en anledning att försöka undvika kapitalförlust. Även om man nu tänker att man ska vara en långsiktig investerare så behöver man kompensera med väldigt, väldigt lång sikt. Om vi bara avslutningsvis ska ta ett exempel. Samma där du förlorade 50 procent. Och sen har vi ett exempel där du inte förlorar. Du fortsätter att ackumulera med 10 procent. Ja, då märker vi ju att det, den aktien kommer ju gå betydligt mycket bättre. Det här är matematiskt ganska logiskt för oss, men det är ändå ibland bra att bara visuellt få se det. Alltså kapitalförlust vill vi undvika i största möjliga mån. Benjamin Graham sa det med sin Margin of Safety Buffett har sagt det med sin Rule Number One Never lose money in investing. och det är många fler investerare som kommer eka det där budskapet. Försök undvik permanent kapitalförlust. Så Margin of Safety, hoppas det har gett dig lite mer tankeställare kring det konceptet och hur du kan använda det som investerare. Jag är lite nyfiken på vilka former av Margin of Safety använder du? Försöker du köpa till ett lägre pris? Estimerar du en lägre tillväxt än vad som faktiskt skulle kunna vara rimligt? Hur applicerar du margin of safety? Och applicerar du det? Dela gärna dina tankar i kommentarsfältet nedan så hjälper vi varandra till att bli bättre investerare. Lycka till på jakten efter bra avkastning.